Vi står på valbanan, jag står här med gummi och jag står här med språti. Och om ni inte visste det förut, så det är två stycken legendarer. En liten introduktion bara innan jag kommer ställa några frågor till gummi som han är väldigt nervös över att få. För det första så är det här någon segerintervju, för att ännu är det inte klart, det är redan stilpass. Men det här är gummi och språtis 9:e SM. De har ett eller flera guld på alla SM de har varit med i, antingen om det är stilpass, speedpass eller 250 meter pass. Jag tror, om jag har räknat rätt, att de har tagit totalt 17 SM-guld. De har tagit guld i stilpass 2006, 2007, 2008, 2009, 2010 och 2011. Sex gånger i rad applåderade jag bevisen. Och inte nog med det, för de har hunnit med ett VM-guld också i grenen stilpass. Det skedde 2009. Sen hände det någonting på VM 2011. Då tog du bara silver, du och språk. Vad hände? Jag tror att vi var båda sjuka helt enkelt. Ni var båda sjuka. Men hur blev det? Han blev skadad eller hur var det? Ja, han skadades våren 2011 och vi har redan väldigt, väldigt sparsamt och kunnat förbereda sig på det viset som jag hade redan. Och när det hände, vad bestämde du dig för då? Tänkte du att du har språt och gjort skick eller hur tänkte du? Nej, så tänkte jag inte, men det var kanske inte det. Jag vet inte vad man gör, det inte jag. Och hur har du tränat språk till det vi har upplevt idag och de två tävlingar du dessförinnan har varit med på i år? Han har vilat i två år nu. Han har vilat hela förra året på grund av gaffelkonstrada och antalet motorkymmer. Men senast efter behandling från förra juli så har han haft en lång tid att återhämta sig med rehabiliteringsträning. Det känns faktiskt väldigt bra. Och hur bra känns det då? Om man bara ställer den här frågan. Det är ju inte det här klart än. Har du tagit ett nytt SM-guld? Tror du? Inga kommentarer. Det är inte över än. Inga kommentarer, så säger en riktig hedersman. Men okej. Så kan vi inte låta bli spekulera så här. Det är väl många av er som tar det för givet att du kommer med till VM. Vad tror du själv? Vi ska ställa frågan att tävlingen är klar. Jag väntar med den frågan. Mina damer och herrar, en varm applåd till Gummi och Språti. Så kul att se er.